Vi börjar med att i Mordor Developed skapa oss ett nytt projekt. Ett nytt tomt projekt. Vi ger det namnet 2.1 data types. Och se om jag stavar rätt också. Datatypes vill vi kalla det där. Jag kopierar namnet eftersom jag vet att jag kommer att behöva det alldeles strax. Trycker på Create. Högerklicka på projektet Add New File, Empty File och pastar in namnet Datatypes. I den här så vet jag om att vi kommer att säga Using System eftersom jag vill använda mig av sakerna som finns i systemet. Jag skriver CLA, trycker på Tab, Tab, Ctrl V för att pasta in namnet. Sen ska jag skriva Public Static Void Main. Det vet jag att det kan jag göra genom att skriva SV, eftersom det är kortkommandot. Tab, Tab. Och på det sättet så har jag skrivit all den här koden, fast egentligen har jag bara tryckt på Tab en massa gånger. Nu vill jag skapa en massa olika datatyper och det finns det. Det finns många olika datatyper att välja på. Det finns en datatyp som heter short, som helt enkelt är ett litet tal. Jag skapar mig en datatyp short, eller jag ger den namnet liten. Och vi kan väl tilldela den där något värde också. Det här är ett litet tal. Jag kan skapa mig en vanlig integer. En integer är ju ett heltal. Det här är även short, fast inte riktigt lika stort. Den kan alltså inte lagra lika långa stora mängder utav tal. Vi kommer att titta på lite senare hur stora och hur små tal man kan lagra i de olika datatyperna. Det finns en datatyp som heter long, som gör att jag kan lagra stora tal i den där longen. Det finns en datatyp som heter float. Float-datatypen använder jag för att lagra till exempel saker och ting med decimaler i. Pi är ett sånt där exempel på ett vanligt flyttal. Det är ett tal som innehåller ett kommatecken. I det här fallet så har vi ju 3,14 och så vidare. Vi har andra datatyper också. Det finns till exempel en datatyp som heter bool. Bool gubbe är lika med true. Ett bools värde, den kan vara true eller den kan vara false, den kan vara sann eller falsk alltså. Så på det sättet så kan jag då skriva ut, eller på det sättet så kan jag skapa lite olika variabler. Om vi vill titta på hur de ser ut. Console WriteLine för att skriva ut det. Jag skriver ut litet och sen så vill jag lägga på det här lilla talet. Om vi tar nästa. Medel. Har lite sån också. Vårat medelstora tal. Hade vi nästa? Vi hade en int. Int som då står för heltal. Den kallade vi för short. Jag ska skriva ut en lång. Ska skriva ut litet, medel, stort ska vi skriva ut där. Det stora talet. Nästa tal att skriva ut är pi. Och slutligen vill vi skriva ut det här gubbe. Som då var våran polska värde. Jag ser här också att om jag bara skriver ett G så får jag upp en lista på alla tänkbara saker jag kan tänkas som börjar på G.
Vi hittar en med ett f framför här som då är den här lokala variabeln vi har skrivit. Så jag kan trycka på den och trycka på enter. Låt oss nu säga att jag strular till indenteringen en aning här. Så att jag har indenterat det hela fel. När jag trycker på spara, Ctrl-S, det ser inte ni eftersom jag gör det liksom hela tiden här. Men när jag trycker på Ctrl-S så ser ni att den indenterar automatiskt. Om vi tar och strular till koden lite grann igen. Och så trycker jag här uppe i menyn på File och Save. Vi ser här att Ctrl-S eller Command-S är snabb vägen för att spara. Det kan definitivt rekommenderas när ni skriver kod. Jag skriver ungefär en rad kod och sen sparar jag. Så om ni inte ser att jag sparar så beror det sig på att det sitter i ryggen fullständigt. Så fort jag gör någonting så trycker jag på Ctrl-S. Ni kan även se det här uppe. Project Saved står det här och vi har en prick här uppe. Den här pricken betyder att filen inte är sparad. När jag trycker Ctrl-S så försvinner den där pricken och då vet jag att mitt projekt är sparat. Om jag ska köra det här projektet, varje gång jag trycker på play-knappen så sparas alla filer som finns i projektet. Här ser vi att vi fick ett felmeddelande. Det var nästan meningen. Felmeddelandet kan vi nästan se här. Vi kan hovra över felmeddelandet med musen för att se det så här. Då kommer det att fällas ner lite grann bättre. Jag kan hovra över errorsknappen eller jag kan dubbelklicka på texten för att få upp felmeddelandet. Nu ska vi se här, vad fick vi för felmeddelande? Literal of type double cannot be implicitly converted to type float. Use an F suffix to create a literal of this type. Det där felmeddelandet sa att det här talet 3.14 och så vidare, det kan inte tolkas som en float rakt upp och ner. Den tror att det här är en så kallad double, en annan datatyp som heter double. Så för att kunna lagra det här som en float, för att kunna säga att det här är en float, så behöver vi säga F efteråt. Så jag skriver talet och sen skriver jag ett F efteråt. F:et tvingar det där talet att vara av typen float istället för typen double som det är egentligen, som det ser ut att vara. Om jag gör med en datatyp av typen double så behöver jag inte göra det där. Vi åtgärdar det där felet och trycker på play-knappen igen. Jag ser nu att texten dyker upp här nere i rutan. Litet kolon och så har då texten här uppe. Plustecknet lägger på fler tecken att skriva ut. Och i det här fallet så ska jag skriva ut plus litet som då är en variabel som vi hittar där uppe. Som då har värdet 5325. Så när jag kör det här programmet så ser vi helt enkelt att det står litet kolon. Det är texten som kommer härifrån. Och därefter så kommer ett mellanslag. Det är mellanslaget där som är det mellanslaget där. Och sedan så ska jag lägga på texten som finns i variabeln litet. Och litet hittar vi där och det innehåller siffran 5325. Så på det sättet så kan jag då skriva ut mina variabler. Det var ju smidigt.